att kunna bearbeta metall har i alla tider uppfattats som magiskt. De som kunde konsten att utvinna metall ur berget och skapa saker av det var både fruktade och beundrade. Koppar, det var den första metallen som människan lärde sig använda. Och när koppar blandades med tenn, då skapade vi brons. En ny metall som var hård och stark. Mycket hårdare än koppar och tenn var för sig. Långt senare lärde vi oss att använda järn och förvandla det till stål. Guld och silver, värdefulla metaller som har förtrollat oss människor i tusentals år. Metallerna är våra betalningsmedel, våra smycken, våra vapen och våra verktyg. De är livsnödvändiga i våra kroppar, i vårt blod, men kan också vara giftiga för oss. Metallerna, de ryms i våra drömmar och myter och sagor. Än idag.